Hej! Nu ska vi gå igenom höjder i trianglar. Höjder i trianglar behöver du främst när du ska räkna aren för en triangel. Och som du minns så har vi tre olika typer av trianglar om man tittar på deras vinklar. Det finns de rätvinkliga trianglarna, spetsvinklig och sen en trubbvinklig. Men för att kunna rita ut höjder så kan det löna sig att titta på trianglarna när de är, alltså du har dem stående. Så vi ska göra det först. När du ska rita ut höjden i en triangel, det vill säga hur hög en triangel är, tycker jag det är lättast om du tänker på den stående. Det vill säga höjden är helt enkelt hur hög är den här triangeln. Det vill säga vad är det kortaste avståndet från den här punkten hit ner till bordet. Det kortaste avståndet från en punkt till, tänkte jag att bordet egentligen en linje, eller vi säger linjen den här nedre sidan av din triangel. Så då drar du alltså en linje eller en strålesträcka som är 90 graders vinkel med nedre sidan. Det vill säga kortaste avståndet här uppifrån hit ner, det är höjden. Det vill säga 90 graders vinkel. Det vill säga du ritar en normal. Men en triangel så kan du egentligen ställa på tre olika sidor. Det vill säga den här triangelns höjd är avståndet härifrån hit ner. Men sen kan jag ju svänga den så. Så den här triangeln har ju också den här höjden. Avståndet från det hörnet, 90 graders vinkel hit ner, också det avståndet. Och sen den också om jag svänger den så. Avståndet härifrån, hit ner. Det vill säga tre olika höjder beroende på vilken sida man har neråt. Det vill säga till vilken sida man räknar höjden. Så när du ritar ut höjden i triangeln så ritar du ut normalen från ett hörn till den motstående sidan. Det vill säga placera din gradskiva så att den är längs med sidan och så flyttar du den ända tills du kommer fram till hörnet. Det vill säga att du får en sträcka som är 90 graders vinkel till sidan som du mäter mot. Men i den rättvinkliga triangeln så märker du att här sammanfaller höjden med sidan. Så det här är alltså den ena höjden. Om jag svänger pappret så tittar jag att vad är höjden från den spetsen till den här sidan. Igen, sätt gradskivan längs med. Flytta tills du kommer till spetsen. Och vad märker vi nu? Jo, den sammanfaller också med sidan. Så rätvinkliga triangeln har höjden, den och den höjden sammanfaller med sidan. Så svänger jag pappret igen så att jag har sidan mot mig och spetsen rakt upp. Och så sätter jag igen gradskivan längs med, flyttar tills jag kommer till hörnet, det vill säga där. Och nu kan jag rita den tredje höjden. Antingen som en sträckad linje eller som en hel linje. Men där är den tredje höjden. Det var alltså rätvinkliga triangeln. Sen tar vi den spetsvinkliga triangeln här bredvid. Jag tar först från det hörnet ner till den sidan, motstående sidan. Sätt igen mittlinjen på din gradskiva längs med. Flytta tills du kommer till ditt hörn. Och där har du sedan höjden. Där. Så. Flyttar jag igen, svänger pappret. Det är 90 graders vinkel. Svänger pappret så att jag igen har sidan mot mig själv. Spetsen där uppe. Och så flyttar jag gradskivan tills jag kommer till spetsen. Där. Och så drar jag min höjd. Så. Den andra. Och så har vi till sist det hörnet kvar mot den sidan. Svänger runt. Du kan bra göra det här utan att svänga ditt papper, men till att börja med så kan det vara bra att träna. Svänga på pappret så att du har sidan mot dig själv och triangelns hörn rakt framåt. Flytta igen längs med. Och där har jag den sista. Så. Och som du märker i både den rätvinkliga triangeln och spetsvinkliga triangeln så möts alla på ett och samma ställe. Det vill säga här möts höjden och i den punkten möts höjden.
Så nu tar du och ritar en truppvinklig triangel i ditt häfte. Och så ritar du in alla höjder, alla tre höjder i den truppvinkliga triangeln. Lycka till med det!